Lokum ställer ut på den stora fastighetsmässan Business Arena i Stockholm 20-21 september. Business Arena är en mötesplats för fastighetsbranschen och dess personal. Och totalt besöker drygt 6000 personer Business Arena varje år och nästan 200 utställare finns på plats. Paul Lindqvist är styrelseordförande i Lokum och han berättar här varför Lokum finns med på plats på Business Arena. Vi är här för att nätverka, träffa folk och inte minst prata om framtidens vårdfastigheter. Och hur ser den diskussionen ut då? Den är oerhört spännande. Vården förändras ju i rask takt med den medicintekniska utvecklingen. Vilket innebär att vi behöver mer högteknologi. Och samtidigt så är patienterna kortare tid på sjukhusen. Man kan göra avancerade operationer med titthålskirurgi, kanske gå hem samma eftermiddag eller dagen efter istället för att ligga inne i flera veckor. Det där påverkar hela flödet, det påverkar hur lokalerna ska utformas och hur hela vården bedrivs.